och välkomna ska det vara till ett helt nytt race här på min kanal. Nu sitter Softis och cringear här. Ja, du cringear lite. Fast jag borde inte göra det där, för det är så jäkla standard att du gör så där. Ja, det är standard. Nu vet inte folk vad det är. Vem är det som har gjort den här banan? Swedish Seeker. Swedish Seeker. Fick du välja bil? Nej. Nej, det är också standard nu för tiden. Oj, jag vet inte. Jag körde rätt in i kanten. Ja, det var någon i starten som bara tvärvände. Det var det, ja. Ha-ba-ra-ta-ra. jag var så nära på att klara det där första gången. Vad tråkigt. Alltså. Swedish Seeker. Gott folk, om ni har race, skicka in dem till mig. chris.whippit@gmail.com. Jajamän. Ja, just det. Oj! Kom hitta jag där. Ja, det gjorde jag faktiskt. Förbannat vad långt bak jag får starta. Herregud. Jäklar, vilken hopp. Vi tweetade ut detta nu. Nej, men nu gör jag samma sak igen. Som vi alltid gör på Twitter. Kanske tweetar på Twitter. Varför skulle vi annars tweeta? Vi tweetar ut det här på Twitter. Typ det var klockan typ 2:30-ish. Någonstans ja, där. Ja, något sånt. Och det vart fullt direkt. Så att alla går tydligen inte i skolan som alla säger att folk gör. Nej. Det finns väl olika tider antar jag. Ja, det lär du göra. Studiedagar. Och vad är det här? Varför folk är hemma och sjuka. Och det är trafik. Jag har inte ens kommit ner till trafik. Att jag har en anledning att bry mig om trafik. Du kommer att göra. Kolla nu den här extremt snygga framåtvoltningen. Jaha. Gott folk! Fet tumme upp! För fräschare framåtvolt. Jajamän. För räkbomber. För fräkbomber. Nej, räk. Räkbomb, ja. Så här små rosa kräfter. Åh, det var din frukost då, eller? Ja, vad gott det var. Nu kommer jag ner. Nu kommer jag ner, Softis. Hon köpte en hel sån här tårta åt mig. Det gjorde hon, ja. Ja. Nej, men det är... Jag ska fortsätta äta på den. Det är fan standard att vi inte får välja bil i de här racen nu, alltså. Ja, tycker jag är jättesynd. Men jag tror det är för att det tar för lång tid när vi blir så här många. Jag tror vi måste komma... jag vill inte köra för fort. Jag tror vi måste komma ihåg att välja icke-custom-bilar så att alla får samma nu då. Nej, ingen får välja då. Just den här banan vet inte fan om det hade gått att klara med icke-custom. Det där man hoppar in i röret, det var ju precis att jag kom in där med custom. Ja, det hade nog inte varit något problem. Men... Tror inte det? Nej. Jag kom ut in... Men far! Åt mor. Ja. Nej! Sluta nu! Helsike vad jag snurrar. Nej, men sluta snurra då din äckliga gröna skalmanbil. Ja, men du ligger ju på skalman. Det gör du, ja. Det var länge sedan sist jag var skalman i det här äckliga spelet. Ja, det tror jag inte. Nej, det var inte så länge sedan faktiskt. Oh. Ja, nu ligger jag här i mitten och kör eftersom det kommer komma ett hopp här och jag vill inte sprängas till döds. Där är ju hoppet! Där är ju hopp! Vad är det på för plats? 10 000. Oj, vad många platser du har. Jag har ju spånat om så jävla många gånger för jag... Du, det är du inte ensam om. Tycker jag tar dem. Viderkaka. Jag ligger sexa tydligen. Nu gör vi bakåtvolt! Hur många bakåtvolter tror du klarar av? Tre. En. Jag chansar bara. Jag chansar på en. Vem är det som ringer? Säg till han att inte du vill prata med han. Ja, det är inget nummer. Jag har inlagt så jag tänker inte svara. Telefonförsäljare. Jag svarar aldrig heller på nummer som jag inte har inlagt. Nej. Jag tycker att om det är... Jag tänker så här, om det är viktigt... Då är det ingen jag känner. Nej. Oj. Jo, fan också. Jag skulle behöva svara. Nu är det för sent. Jag beställde massa grejer igår kväll och det var de som ringde nu. Det gjorde du, ja. Vad beställde du för grejer? Bilstereo. Aha! Den nya bilen. Nu kom hitta någon där. Jag ligger på sjätte plats i Syrien. Ja. Varför ringer de? Varför är det en motorcykel mitt på vägen här? Jag har ju betalat! Det har du, ja. Ja då. Nexon! I alla fall. Det är ett varv till, du. Ja. Oh, där uppe. Där uppe. Ha!
Har jag fortfarande chans här att komma etta? Det har du. Jag har fortfarande chans att komma bättre än sexa. Ja. Vad udda väg. Jag har också chans att komma sist. Det har du faktiskt. Fy fan vad du ska sladda! Men kan jag få grepp någon? Jag sladdar i 200 meter här. Oj, fram och tillbaka. 200 meter. Det är ja, lite 200 kilometer. Lite som jag när jag vägrar att komma upp från Skalman där i 2 timmar. Ja, ja men då var det samma då. Ja, lite så. Ja. Nu kommer snart hoppet här. Där är det. Nej, inte förbi, inte förbi, inte förbi, inte förbi. Så ja. Nu är Nexus under mig här, eller Nexus. Förbannat. Vad händer? Jag körde in i väg, Softis! Det är ju, aha. Vänta nu, här. Det var inte så jävla enkelt att styra här uppe på den här hoppande tunneln. Inte för att vara sån, men jag varvar någon. Förbannat. Det gjorde jag. Ja. Nu var du ju sån. Ja, nu var jag sån då. Ja. Här är det mer folk. Det är det, ja. Vad fan? Oklart hur du... Ja. Jag vet inte. Annars vet var inte det här en ganska bra bana faktiskt. Ja, det var det. Det var det. Vi har spelat så mycket värre banor i vårt liv. Oj, nu gick du och vann den. Ja. Helt otroligt. Och över på andra sidan. Vad sa du? Ska du ringa då? Jag ska ringa telefonsvararen och se om de sa någonting. De sa säkert inget viktigt. Nej, det de sa de där sakerna du beställde häromdagen. De har vi sålt nu. Ja. Oh, det är någon som har bajs på regnskylten. Va? Jousticks. Jaha, IGTA tänker du på? Ja. Ja, tror du var... Jag vet inte vad jag tänkte med det här. Jag tänkte att det var någon som faktiskt hade fysiskt bajs på sin regnskylt ut på utsidan. Jaha, du menar så? Det hade varit jättelustigt. Okay. Usch, vad vidrigt. Oj, ja, där var det någon som ramlade. Oj, vad han... Fladdrade gjorde. Åh, fy fan, vad äcklig han var. Och spektatorn snurrar bara i röret. Det gör han, ja. Jag följer Karin här. Karin? Ja, det står så på sidan. Karin Futo. Jaha. Åh nej, han kom inte över. Nej, Karin Futo? Den kom ja, inte över. Ja, det var över. Ingen som körde med det. Den kom faktiskt inte över. Den gjorde inte det. Nej, oj. Var det därför de kom så långt bak? De kanske inte har så trimmade bilar. Så kan det också vara. Tänk nu på det, gott folk. Att ha en trimmad bil. Nej, men vänta nu. Men han var ju tvungen att klara det när han gjorde racet. Ja, men det kanske var med en superbil, inte med en rallybil. Men vi hade ju superbilar. Han hade en Karin Futo, den här människan. Men då måste... Nej, det kan han inte ha haft. Vi tar en liten paus här nu, Softis. Han hade en Karin Futo. Nu håller nej, ser du i listan här att han inte hade? Nej, det hade han faktiskt. Han hade en sultan, hade han. Jaha, okej. Okay. Ja. Vi tar lite paus där. Och så har vi tillbaks. Jajamän. Oj, vilken fin rosa-röd bil som stod där. Oj, vilken bana. Hur kan... Den ser custom ut. Den här banan? Nej, den bilen. Etrin? Ja. Ja visst, gjorde den som stod där bakom mig, den som jag sa, oj vilken fin bil. Nej, den stod typ längst fram. Den som är längst fram nu, ja. Ja, den ser den började ju, den började ju längst fram. Oj, förlåt, men du kör ju för fan. Du får ju skylla dig själv. Jag var inte ens meningen att köra in i dig. Backar emot väggen. Ja, men fan. Nu går det sådär. Killen svänger in framför mig, då råkar jag köra in igen. Du, vi har poliser efter oss. Vi har poliser efter oss. But why? I do not know. Det var, stod det Freaky Emil eller vad fan stod det? Ja. Nej, jag tror inte. Det stod någonting sånt där. Nej, nu kommer det helikopetrar efter oss. Gör det då? FBK Freak. Ja, just det. FBK Freak. Det var han som körde, svängde. Jag körde in igen. Pallis! Förlåt. Jag körde i och för sig inte in i det, men det var nära. Ja, det var det också. Du skrek bara för säkerhets skull. Jajamän. Oj, oj, oj. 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 Oj, oj. Är det stolpar? Nej. Är det stolpar? Oj! Är det träd? Vad jag snurrade. Nu vet jag inte vad jag gör här riktigt, men... Nu kör jag i taket. Det går bra det med. Oj, oj, oj! Var det du? Nej, det var det inte. Nej. Nej. Trattade. Was... Oj, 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 oj. Åh, jag kan inte svänga! Jag sopar rätt in i sidan på någon för jag inte kunde svänga.
Det gjorde jag. Det gjorde jag. Det var en båt där på ett ställe, såg du den? Nej, jag är i taket och kör här. Var inte det. Nej. Det är så jävligt. Kan man ringa Lester? Vilken bana, Softies. Den här var också ganska bra gjord än så länge. Ja, det var det faktiskt. Men vad som har gjort det här? Ja. Det vet jag inte. Jag vet inte. Det glömde jag nog. Stort tumme upp till det som gjorde den här. Ja, den här verkar bra. Är det många varv? Det är tre varv! Jag har fler sådana. Jag har fler sådana banor. Vem är det som... Nej. Wow! Oj. Det var vi fyra som var här framme. Ja. Det var och jag som... vart Skalman. Ja, och någon explodutta. Ja, men de har respawna innan jag kom upp från Skalman. Ja, jag säger att Skalman inte är bra skit alltså. Åh nej. Det nu är... hör jag en helikopter. Ja, Jo. Jo, det gör jag. Ja. Det här var en bra bana. Det var faktiskt en jäkligt bra bana där. Ja, kanske att jag hade önskat lite mindre grejer i röret. Ja, men det var ju var en väldigt kort period. Gud, vad det var nog med flit. Oj, jag har catch-up på, kände jag. Ja, det har du. För jag kommer knappt upp. Upp här. Det går jättelångsamt. Ja, så gör det. Åh, jäklar vad långsamt det går. Nu kommer de alla bakom mig där. Ja, fem pers bakom dig. Vad har du för bil? En T20. Den fick inte jag välja. Nej. Ja, Osiris har jag. Jag fick inte välja T20. X. Men varför knuffar du på mig hela tiden? Det hade Emil, jag lovar dig. Nej, Empan. Ja, Empa 123. Softies! Nämen! Ditt jävla vad män! Gör du? Svänger ut framför mig? Fy fan! Fy det gjorde du. Fy fan! Jag höll på att köra om där och du svänger ut. Fy det var precis så han också gjorde. Åh jävla Senov. Han kör åt fel håll, tror jag. Okej. Okay. Senov. Senov? Senov, ja. Senov. Senov. Ja, då gör du för mig. Åh, nej. Träffa väggen då, träffa väggen. Det är ingen som heter så. Senov. Nej. Jo! Vad är en som heter Nexov? Just det, Nexov var det. Just det. Ah, 180! Woohoo! På barrel roll. Jävlar, vilken barrel roll jag gör. Ah. Jag gör barrel roll på barrel roll här nu. Jäklar, vad cool bana. Fet ja, du kör runt i taket. För den här banan, ja det gör jag. Ja, jag brukar alltid lossna när det blir så. Oj, förlåt. Lossna ifrån taket. Jag sa förlåt lite för tidigt där. Jag körde faktiskt inte in i någon. Du säger förlåt och sen kör du banan. Ja. Ja, det kan man ju också göra. Här kommer jag. Jag ser det. Ha! Nej! Nej! Och så sprängde... Åh, fy fan! Tre pers kom hit. Min döda klopp åkte igenom på den där. Fyra pers kom hit. Ja, du körde ju på mig. Jag rörde inte dig, mannen. Jo, det gjorde du. Ja, Hampamannen står där bakom mig. Hampamannen? Ja, han heter så. Ja, det hette han. Oj, vad han laggar. Ja, du, jag såg det. I saw det. That. Helikopter där. Hampamannen, sorry. Jäklar, tratt. Körde rätt in i trattepan. Där kommer du. Hej. Vad har du för bil? Har du T20? Osiris säger jag. Ser fan ut som en T20. Ja, de är ju jättelika. Jag fick inte välja. Uh-oh. Fan, nu skjuter de här. Uh-oh. Nu kraschar en helikopter där bakom. Såg du det? Han åkte ner på bron där. Ja. Oj, jäklar. Oj. Och nu har båda vi två catch-up igång här, känner jag. Det har ni, ja. Men det ligger så nära varandra. Ja. Hej! Såg du det, min lille vän? Ha! Och så blir det när man har catch-up på. Woohoo! Lappar! Upp i taket nu då. Eller jag menar... Nej. Jag menar, dodgea grejerna nu då. Woo! Upp i taket! Jag slog i taket! Barrel run. Barrel roll. Nej. Jag sopade i taket så in i helvete där. Det gjorde jag. Ja, det gjorde jag. I don't like when jäklar. I sopar i taket. Jäklar!
Vem är det som är bakom mig? Det är ni två, Jan. Hampamannen. It is the Hampman. The Hampman Show. Hampman Show? Det är oklart vad jag fick det ifrån. Åh gud, vad långsamt det går. Åh gud, vad långsamt det går. Ja, jag har två bakom mig också. Så att... Det är tajt i toppen. Det är riktigt jävla... Fy fan vad bra bana. Det här var nog en av de bättre banorna. Custom made banorna. Nej! Flytta på dig, Hampamannen! Fan, så ligger man etta hela jävla racet och så går man in och losar. Nej. Och sen är det mer folk i vägen. Vad i hela jävla helvete? Så säger jag jättefula ord. Säg upp dig. Vill du klippa? Nej, ska jag svära lite. Jag vill inte klippa. Jag kom in på tredje plats. Nu tar vi en liten paus så kan du få svära. Åh, där har Softits fått svurit klart. Underbart gott folk. Det här var en av de bättre banorna vi kört på väldigt, väldigt länge. Glöm nu inte, om ni har såna här trevliga banor som ni har gjort så får ni skicka in dem till oss. Jävla militär skriver någon här. Vad otrevlig han är mot militären. De stod ju och sköt när vi på oss nu flög ut i röret. Ja, det gjorde de faktiskt. Gott folk, glöm nu inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte kommentera, prenumerera och kika in Softits kanal. Där får ni höra han svära hur mycket som... Nej, du svär faktiskt inte på din kanal. Nej, det jo, det gör du. Ha det gott! Ja, lite. Hej då!